Macherel Highlift, det är en höggradig ljusfärg med teknologi som ger din uppljusning en effektiv neutralisering med hjälp av Isium Plus och Macherels egna kosmetiska signatur, Jon G och Incel. Du kan få upp till 4,5 stegs uppljusning genom att blanda 1 plus 2 med krämoxidant och ha 50 minuters verkningstid.